Hej, jag heter Jeff Ige och är en av världens främsta kulstötare. Bland annat har jag VM-guld, EM-guld och ett silver från Paralympics på min meritlista. I januari år uppmärksammades jag på idrottsgalan där jag fick ta emot Sportspegelns stora pris för mina insatser som idrottare. Det var stort. Det var också ett stort erkännande av idrott för personer med utvecklingsstörning. Jag är en elitidrottare som har en utvecklingsstörning. Att vinna priset på idrottsgalan i konkurrens med Sveriges fantastiska idrottare var en stor upplevelse. Jag uppskattar mycket att man uppmärksammade mig för mina insatser som idrottare och visade respekt för det jag åstadkommit istället för att fokusera på min utvecklingsstörning. Många har sagt till mig att jag på idrottsgalan inspirerade hela svenska folket. Nu hoppas jag att jag ska få chansen att inspirera och motivera dig och övriga elever på Hälsogymnasiet i Bollnäs. Tillsammans med andra kända idrottare och tränare är jag ämnesexpert på Hälsogymnasiet. Vi ämnesexperter jobbar ihop med dina lärare. Jag kommer att träffa dig som elev för att dela med mig av mina erfarenheter och förhoppningsvis motivera dig så att du kan utvecklas bra och nå dina mål. Ta chansen, sök till Hälsogymnasiet så ses vi där.